ska bli en linje speciell video så, utan jag hade tänkt göra en liten presentation av mig själv. Jag kom i rätt, inte mycket, men jag kom en hel del nya följare. Så jag tänkte att jag skulle göra en presentation av mig själv, så ja, men kanske både gamla och nya följare får lite koll på vem jag är. Och då tänkte jag även passa på att göra det här på Pitmål, eller Pitbornska. För här har jag ju sagt att jag ska göra en video på bornska. Det är ju så att jag blandar ju min bornska ganska mycket med, ja men, Arjeplogsmål, Arvikermål, morsan inne från Moskosel och farsan är från Piteå. Så det kan bli goda blandat. Men ni får väl lyssna. Ja, det var inte kallt i luften. Det är ju bara 13 minus. Det var kallt att hålla in den så här. Jaja, vi kör. Ja, men god morgon. Ska vi börja ha en presentation eller vad fan man då säger. Och jag heter Bjarne Lindberg, född Pit. I bor 2 mil utanför Pit mot inlandet, det far inåt landet. Här väl här. Jag håller på med skoterkörning. I fisk går det jävla mycket. Här mest det gör är att fisk direkt i sina släpp. Då fisk. Mest jäd, men även obbarn. Och öringen har ju bort och fisk. Sida 15 år tillbaka kanske. Öringen här. Helvetes roligt, då är fisken mest in i strömmande vatten, i trollet eller något tök i den. Så, här är vad vi håller på med. På fritiden. Nu ska vi sätta mig ner. Nadam och Mattsson har klockat upp lampjäveln och tittat på någon skärm. Eller kanske bara var en Mattsson som gjorde det. Jag vet inte. Spelar roll, nu får ni se lampjäveln dina. Jo, som sagt. Jag bor i Pit, har kört skoter hela mitt liv och fiske hela mitt liv. Och här är egentligen höjbrinn för mest. Här är ju de fiskekanal framför allt. Så här har vi ska prata om idag. Och jag då fiske sedan jag var i trå kanske, var 4 eller 5 år första gången i fiske. Farsan tog mig ut och mejte förmodligen. Måste jag vara inne och tycka den. Och jag kom då inte ihåg, men här fastnade fiske fastnade för mig, gode hardt direkt. Och jag som alltid fiske genom åren, gode mycket. Men då kommer jag fram till, jag vet inte vad det kanske 15-16 års åldern, då man började köra moped och ja, skålde på ut i fjällen och motorfordon och mer och mer. Då jag glömde inte bort fisken, och fiske i varje år, men det har varit mer åt motorhållet så att säga. Så jag har kört mycket cross och skoter. Det är det jag hållit på med mest. Men som sagt, ändå fiske emellanåt. Men då för 15 år sedan kanske. Då började jag som komma igång med fiske mer seriöst. Alltså mer åt sportfiskehåll. Och att det här bara rullar på. Så nu är det ju ta mig fan en dag vill göra. Bara isen släpp fram till isen lägg. Då är det enda man gör nästan. Här är nog i snitt 4-5 gånger per vecka fiske.
Och jag fått pojken med mig. Han älskar fisk. Och. Så. Här är väl. Här är väl så. Det ser ut. Och på sommar halva år. Jag är idag 44 år gammal. I får 45 nu i mars. Så. Ja. Jag känner mig gammal. Men. Jag börjar känna sin i kroppen. Både all jävla skottekörning och krosskörning. Man har hett sand eller allt in i kroppen. Så. Är väl nackdel med att vara gammal här. Om man har varit dålig. När man var unger. Och. Helt sanden med sin i kroppen, då får man skylla sig själv nu. Då man, för det känns att man har varit iväg av kroppen. Att tugga nolta stroik. Så. Nej, men det var väl, det var väl om här. Finns inte så jävla mycket mer att presentera egentligen. Annat än att... om vi skulle säga något om kanalen så jag har lagt ut... Då startade jag en kanal här under många år sedan. Då la jag bara utskott i klippa. Och, men då tänkte jag, vad fan, jag kan ju film grejen ute i fiske. Och, när man fisk och sånt. Det är ju som roligt ändå. Men det är ju gode många nybörjare som fisk som kanske vill se, tycker jag. Tips och tycker grejen. Fanns ju så mycket då jag var unger. Någonting. Och det fanns ju inte ens internet då jag var liten. Så när jag tänkte att det kunde vara kul att lägga upp så kan jag då nybörjare, ungdomen och även de som har fisk i länk kan ju ha något roligt att se på kanske. Men ja, så är det därför jag startade kanal, eller fortsatt med fisk på kanalen. Så ni som nu bara nybörjare om att se upp på kanalen, och ni, är det jag kommer att handla om här. Om doj, inte så mycket om dojfisk, kanske någon gång då och då, men mest om grejen i järvebåten och beten och spön och rullen och grejen. Det är väl här jag kommer att handla om och har handlat om det senaste 2-3 år. Så... Ja, då har ni fått veta lite om mig, lite om kanalen och ja, jag vet inte så mycket om mig egentligen, men det spelar roll. Jag hade gjort en film och papit målet, glömde röda tråden dina, spelar roll. Men jag hade gjort en liten film och på min bornska. Och Ålbornska är lite likadan. Vi har gått många bojom utanför Pit. Och Bornskan kan skilja sig en alta mellan bojan också. Så. Och då är det han en morsan min ger våra Arvishir eller Moskos eller då har jag en liten boj utanför Arvishir. Så då var det väl ännu mer blandet. Ja, Arvishir mål eller vad man då säger. Och Pittbornska och frun jag borde Arjeplog så ger in i Arjeplog, ger väldigt mycket in i Arjeplog. Och har ju då kompisar där som man såg mycket vid och då var det att blanda ihop med det och ja. Spelar roll. Det har varit en jävla surrad video som varenda annan video jag hållit på med. Vi såg det mest, även om vi gillar ju inte att såg men på video gäller jag så. Ja, hej var helvete skonsligt sitt och göra. Det känns som att jag kommit lika naturligt. Om man pratar bornska då kommer mig naturligt. Om man pratar med någon gammal Kalle och som pratar mycket bornska då kommer mig naturligt. Men. Så var det väl här. Nu var det väl klar vid hejn och. Vi ska försöka få fram någon video om... Ja, jag tror jag lyckas hitta någon lyckan till båten.
som i Solrebo ute här utanför någon video sedan. Så ni tror jag hittade någon lucken. En jävel och beställde. Började montera. Och så ja, lite annat. Men jag lär ju se vad som kom sedan. Så att nu var det bra. All oljehoppen som du har tittat på här innan. Ja, det är så förbannat bra. Jag kunde ju gilla, prenumerera om jag gör det här. Sen så ger det ju mest upp på, om jag vill se fiskecontent och sånt där. Då ger det mest upp på Instagram. Så följ gärna med där för att det var kul att komma upp till 3000 följare. Det tror jag nog på 2600 nå, kanske. Så men gå in den och kik. Lägg en följ. Följ. Följ, följ. Nej, det var det bra för idag. Nästa gång kommer jag handla om något seriöst, kanske. Nu, givet mig. Kom ihåg, ha det bra allihopen. Ute på vattnet, ha kul.